Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Johan Reborg. Ja, nu har du har hört roastandet. Det är dags för dig. Jag ska presentera dig först bara. Nu är det dags för Dramatens mest solventa skådis. Bara svarta siffror. Hans företag Suburbia Entertainment omsatte förra året över 4 miljoner kronor och hade en vinstmarginal på 39,8%. Här igen, Humor Sveriges svar på Willy Crawford, högerspöket Johan Reborg. Hej! Vad roligt att få komma hit. Sådär ja. Gud, jag tänkte, fan vad lite skratt de får. Det kanske lät bättre. Tack ska ni ha. Jag är alldeles omtumlad naturligtvis. Det här är ju ingenting som jag har valt frivilligt att medverka i. Jag har hört ganska mycket då om mig. Men jag har alltså delat loge med Henrik Schyffert här i ett halvår. Och han har liksom bearbetat mig under den här tiden. Du måste ställa upp, för det är inga andra som vill vara med. Vi måste lägga ner Rose från Berns sen. Så det är klart jag ställer upp. Jag vet ju hur så gärna han vill ha den där jävla lägenheten på Kungsholmen. Och jag vet ju, Henrik, han håller på att snegla på en ny lya. Den kostar liksom 20 millar. Det är en villa på taket av en fastighet. Med helikopterplatta, bastu och egen trädgård. Han har en utsikt över hela Vintergatan. Han kan se Ariel ifrån den där jävla lägenheten. Och då menar jag inte sjöjungfrun, utan jag menar månen. Uranus måne kan han se därifrån. Bara några sådana här skitprogram till och den där lägenheten är din, eller hur? Du ska bara ha den där jävla lägenheten som den sosse du är. Just nu igen, för fan. Det är svårt med humor, eller hur? Det är svårt, det är inte lätt. Alltså, du har ett skämt. Varför tar du inte med dig det hit? Det här med att du är kurd och hårig, du har ju det. Hur fan kan du glömma det hemma och tänka, ja men jag funkar nog att roasta utan skämt. Det gör inte det. Peter Wahlbeck. När jag var liten sa min mamma så här, du ska inte göra grimaser och prata så där konstigt med såna konstiga röster, du kan bli sån. Andres Locko. vad vill du att vi kallar dig här? Jag vet ju aldrig hur du vill ha det. Är du Andy? Eller är det soul-divan A-Lo som är här ikväll? Jag gick igenom mina mejl, förstår ni. Och Andres signerar ju aldrig dem med Andres. Utan han använder alltid lite lustiga omskrivningar. Jag tror att A-Lo var det vanligaste. Jag tror att jag väljer att kalla dig A-Lo här ikväll. Jag har jobbat med A-Lo. Han tycker allt svenskt är skit. Och varför är det det? Jo, därför att det inte är producerat av någon med rötter i den brittiska arbetarklassen. Helst ska det vara brittisk gruvindustri. Det är nämligen det finaste som finns i Arlos värld. Men A-Lo, han vill inte gå riktigt hela vägen när han flyttar. Alltså, att verkligen flytta då till Skottland, till Glasgow eller något. Och ta jobb i någon jävla gruva där. Och gå ner till killarna där med kommentaren. Hi lads! Where do you need me to hack? Look at my hairdo! It's just like yours. I'm not from Sweden, I'm from Glasgow, but I have this strange disorder in my throat. So I sound like a drunk Swedish idiot on vacation in London, trying to speak like they do in the movie This Is England. Let's carry on, lads. Have you seen my new red shoes? Aren't they a catch? Nej.
Alo, han flyttade inte till Glasgow, utan han flyttade till London och då till ett område som han kände igen från film Notting Hill. Där kan man se Alo glida runt och leka arbetarklass. Det är lätt att känna igen honom, för han nämligen 1996 så såg Andres Liam Gallagher på TV. Och sen dess har Andres kopierat hans gångstil. Jag ska ta och demonstrera den. Den ser ut så här. Är du med? Ja. Den är på så här. Man lutar sig lätt bakåt. Och så går man som om det vore en rak linje. Men man lägger fötterna lite omlott på linjen så här. Och så hänger man med axlarna. Då ser man ut som äkta brittisk arbetarklass. Mina damer och herrar, får jag presentera The A-Lo Swag. Kolla vad läcker det är. Den här stilen tyckte Anders var bra när han skulle gå ner till snabbköpet där i Notting Hill och köpa lite mjölk. Här kommer A-Lo. Henrik Schyffert. Sossarnas nye Jonas Gardell. Vid varje val så är det en kändis som ska dra in de där sista rösterna åt sossarna. De som inte vet vad politik är men tycker att det är häftigt när någon mobbar oskyldig som har satt sig för nära scenen på Norra Brunn. De rösterna vill sossarna också ha. Och i år så har den rollen då tilldelats Henrik. Henrik är ju den typen av sosse som äger egna bolag, kör runt i en BMW M5 och har egen jaktmark. Han gick in i sossarna på Göran Persson-nivå direkt, kan man säga. Jag minns en middag på Gondolen 1998 då Henrik fick för sig att han inte hade tid med oss i Killinggänget längre, för han skulle spela rock med Jon Jefferson Klingberg och Heikki Kivijaho. Han skulle turnera på heltid framöver i USA och satt med armarna bakom huvudet och sa: ja du, nu går tåget, förstår du. Jag satt imponerad och lyssnade. Jag tänkte oj, oj, oj då. Men fan, nu när åren har gått här och du sitter och envisas med att dra in den där brunsåskillen i varenda humorprogram du ska ha med i, så måste jag faktiskt fråga dig, vart gick tåget? Ja. Jag vet vart det gick. Det gick till Hallsberg. Och där bytte Henrik till rälsbuss och blev drevkar åt sossarna utan politisk vapen inför valet 2010. Man kan förenkla det och säga att du inte längre ger high fives till Christian Falk, utan du ger high fives till Mona Sahlin. Varsågod, rulla bandet. Jag säger Henrik. Jag säger som Mona Sahlin sa i det sms:et hon skickade till dig: fuck yeah. Tack för mig.